Folkoperans uppsättning av Tristan och Isolde börjar i ett helt vitt rum. Det är som ett vitt canvas, ett vitt papper, ett oskrivet blad, en plats där ännu ingenting har hänt men någonting kan hända. Det är helt enkelt en slags ateljé, en studio. Det här är konstnärens rum. Konstnären sitter i en rullstol. Konstnären är gammal och trött, nästan blind, men gör ett sista försök att skapa liv ur sitt material. I det här fallet är det en lerklump som ligger på hans arbetsbord som han lyckas få liv i och som blir till Tristan och Isolde, två gestalter, den delas. Två gestalter som alltid kommer att leta efter varandra och söka att smälta samman igen. Glödlampan som hänger över arbetsbordet sätts i gungning och den här gungningen, det är en bild över den obalans som finns inskriven i Wagners musik. Inspirerad av filosofen Schopenhauer som skrev att ett ackord, en tonföljd som inte kommer hem, som är i obalans, speglar människans inneboende längtan och frustration och vilja liksom, men som aldrig blir tillfredsställd. Så Wagner jobbar ju sitt verk med många timmar då han har öppnat med ett ackord, det berömda Tristan-ackordet som hela tiden vandrar vidare men inte kommer hem förrän i det sista ackordet i föreställningen. På samma sätt så rör sig glödlampan och skapar en känsla av tid som går men också av ljus och skugga, ljus och mörker. Och det är en annan grundläggande metafor i Wagners libretto. Han pratar om ljuset som en bild för dagen, den värld som Schopenhauer kallade fenomenvärlden, där vi vistas i vår yta, vår idé om fåfänga, ära, liksom beteende. Men i själva verket så pågår den verkliga världen bortom den här ytan i det som man kallar för noumenon, i mörkret, i nattens värld som Tristan och Isolde pratar om. Och det är därför de inser att de måste fly dagens värld in i nattens värld. De måste fly livet och de kan bara förenas på riktigt in i döden. Och därför är det första rummet vitt, men när Tristan och Isolde i slutet på första akten dricker en dryck som de tror ska döda dem båda, men inte gör det, utan är en kärleksdryck, då inser de att de inte längre kan fly undan den kärlek de har för varandra och någonting skalas av från deras ögon, från deras blick på varandra. Och då skalas också rummet av, så bakom det vita rummet finns ett kolsvart rum. Och där utspelas andra akten då de då bestämmer sig för att gå in i döden tillsammans. Medan tredje akten förvandlas igen till ett vitt rum, men denna gång ett annorlunda vitt rum. Ett kakelbeklätt rum. Ett rum som är så att säga som en spillra av någonting. Ett gammalt sjukhus. Ett rum där människor en gång har vistats och gjort någon form av verksamhet. Men som ändå på något sätt återgår till det första rummet. Så det är en cirkel som beskrivs där som har att göra med de metaforer som Wagner har beskrivit i sitt libretto som han har hämtat och skapat sitt verk utifrån, som vi har försökt att ge gestalt i mitt arbete tillsammans med scenografen Maja Ravn.